is på golvet, va? Jo. Oh, all right, nice. Slippery when cold. Ja, hittar du någonting? Ja. Kanon! Här har vi dagens lilla arbetsplats. Ja, och här är väl... Johanna jobbar vid pianot. Ja. Ska man också göra? Någon kryper där nere med och grejer. Hon vill inte stänga in. Ja, det ska det vara. Ja. Alltså, jobb, så är det joggingskor? Jobbskorna. Ja, jobbskorna. Yes. Jag undrar, vad jobbar du med? Min image. Bra. Lyckas jag? Ja. Eva, fundera. Ja. Mm. Vad funderar du på idag? Nej. Oh, vad vi ska kämpa och slita och jobba. Och det här nu. Oh. Hjälper det? Arnold, Schwarzenegger. Jonglera nu, kan du jonglera med lite? Bra. Vad ska du göra nu? Ska du jobba? Gå och jobba. Vad har du för jobb? Mitt i natten. Ja. Jättemycket jobb. Är det ditt skrivbord? Kör igång larmet. Nej. Nej, var det inte. Där. Var är scenen? Where's the stage? You need to go down this way. Turn left. Turn right again. Right again. Oj, vilket ljus! Danger.
Vi singer champagne. We love you, Jenny! We love you, Jenny!